Är det bra att stå i bostadskö? Ja, livet kan ta nya vändningar. Boplats.se har ett stort utbud av lägenheter i Göteborg med omnejd för livets alla skeden. Du kanske flyttar ihop med någon, vill bo närmare jobbet eller vill byta upp dig till nyproduktion. När du blir äldre kanske ett seniorboende känns rätt. Oavsett vart livet tar dig kan du hitta ditt framtida boende hos Boplats. Registrera dig på boplats.se nu, så kan du välja sen.